Jag tar ett andetag. Hjärnan skickar signaler så att diafragma och andningsmuskulatur expanderar bröstkorgen. Ett undertryck i lungorna gör att luften sugs ner i alveolerna. Där sker gasutbyte. Bröstkorgen slappnar av och jag andas ut. Alla dessa steg kan haverera efter ett trauma och då får din patient ett B-problem. Var misstänksam. Vad har patienten varit med om för trauma? Vilka skador kan du förvänta dig? Hypoxi är livsfarligt. Ge patienten 15 liter syrgas på lämplig mask. Titta, lyssna, känn. Till exempel, en 30-årig man rullar in på akutrummet efter en knivskada mot thorax. Titta på andningsmönstret. Bara ena sidan av bröstkorgen höjer sig. Hur snabbt andas patienten? Lyssna med stetoskop. Andningsljud saknas på ena sidan. Knivskadan har orsakat pneumotorax, alltså lungkollaps. Känn över bröstkorgen. Är den stabil? Du perkuterar lungorna och har en dämpad perkussionston. Patienten får ett thoraxträn. Om patienten behöver hjälp att andas kan den behöva ventileras med hjälp av en mask och andningsballong. Glöm inte att koppla syrgasen till andningsballongen om sådan används. För monitorering är en enkel saturationsmätare ett utmärkt verktyg. Man kan också räkna andningsfrekvens och det bör göras under en hel minut för att minska risken för felvärde. En takypnoisk patient kan vara allvarligt sjuk. På akutrummet kan vidare diagnostik göras med blodgas, ultraljud av lungorna eller lungröntgen. Men ödsla inte tid i onödan vid livshotande B-problem. Många traumapatienter genomgår även trauma-CT, där skiktröntgen av thorax ingår. Så, ett djupt andetag. Att andningen fungerar är en förutsättning för liv. Och har du väl börjat gå utför, räknas varje sekund.